har jobbat i helgen. Jag har tänkt kring mer filosofiskt kring själva idén. Och lite, fått lite specifika idéer hur vi ska sätta det här. Men jag vill liksom inte, jag vill inte prata om hur vi ska sätta det sceniskt. För det där är lite magiskt. Det ska bara ske när vi alla träffas. Så det är bara att fortsätta utforska. Och känna efter vad är det vi håller på med. Alltså för jag tror det finns, vi har precis öppnat dörren. Det finns så mycket mer. Så mycket mer.